Så där, nu har vi fått upp saker och ting och vi ser att vi kunde använda vår nya virtuella maskin för att prata med nätverket. Det gick ju strålande på grund av att vi lyckades uppdatera saker och ting. Men det vi ska växa nu är att se till att vi ska kunna prata från den lokala datorn, våran fysiska dator, den som vi kan ta i prata med vår virtuella maskin. För att göra det där så behöver vi lägga till en nätverksadapter som löser just det där. Under... File-menyn så går vi in under Host Network Manager. Här ser vi att vi har en VirtualBox Host-Only-adapter. Vi ska göra en till och den här ska vi använda. Så vi trycker på Create-knappen. Och vi får oss en ny. hostadapter. Den här hostadapten kan vi ändra lite grann på. Vi säger IP-adressen 192.168.33.1 33.1 på den där. Nätmasken låter vi vara som den är, 255, 255, 255 Och så tittar vi under dhcp server och ser till att det inte är iklickat den här. Vi ska inte ha dhcp server på det här nätet. Vi ska nämligen ge vår virtuella maskin en adress i det här nätverksutrymmet som vi har här. Vi trycker på Apply-knappen. Och ser nu att vi har en VirtualBox Host Only Adapter nummer 2. Som har adressen 33.1 och ingen DHCP. Vi tar och stänger det där. Och går in under vår, med vår virtuella maskin markerad trycker vi på Settings. Och därefter trycker vi på Network. Med Network iklickat så ser vi att vi har en adapter 1 som är NAT, Det är den vanliga nätverksadaptern som vi har i vår virtuella maskin. Vi trycker på adapter 2 för den är den vi ska lägga på nu nämligen. Vi enablar vår adapter, säger att den ska vara av typen host only adapter. Och i den här listan så väljer vi den här nya som vi nyss gjorde. Virtualbox Host Only Adapter nummer 2. Så vi har den här med nummer två där. Det är våran nya adapter som vi precis skapade. En okej okay och vi kan ta och starta igång vår maskin. Trycker på startknappen på den här maskinen. En Enter för att köra igång den. Vänta ett litet ögonblick på att den ska starta igång här. Så Vi loggar in som vår rotanvändare. Vi kan skriva apt “Auto remove”. För att ta bort eventuellt gamla paket som ligger lagrade i vår maskin. Lite gammalt fanns det allt att ta bort där så apt auto remove och Sen skriver jag Clear för att rensa skärmen. Det är ingenting som ni behöver göra. Nu ska vi hitta och konfigurera våran nätverksadapter. Så vi skriver IPA och ser att eh, Nummer ett där uppe är våran loopback, det är det interna nätverkskortet så att säga, låtsas-nätverkskortet. Nummer två heter enpos 3 och det är den nätverksadaptern som vi pratar med internet med. Vi har en ny enpos 8. Det är den som är nummer tre i listan. Den ska vi konfigurera och få upp så att den är upp och snurrad. Detta gör vi genom att eh, skriva nano. ETC Network interfaces. Nano för att editera en textfil. ETC Network interfaces. Nu har jag redan skrivit in adresserna som, vi, som gäller för det här nätverkskortet. Men under vår loopback och under våran primära. Eh, så tar vi och skriver till vår Host Only Adapter. Det kan nämnas att eh, i vissa lägen så står det Allow eh, Hot Plug här eller inte. Det, det spelar ingen större roll. Jag brukar gärna vilja ha dem som Auto. Det spelar ingen större roll. Men det som vi ska skriva till finns under Host Only Adapter. Vi skriver till Auto ENPO S8 för att automatiskt starta den här nya nätverkskortet när datorn startar. Och därefter iface för vårt interface och det interfacet som vi menar är EMPHOS8. Den ska vara av typen Inet därför att den ska gå åt internet. Och Static den ska ha en statisk IP-adress. Som statisk IP-adress så säger vi address 192 168 33.33. .33. Network 192.168.33.0 33.0 Broadcastadressen som den ska använda sig av är 193 192 33.255 och gatewayten som den använder för att ta sig ur datorn är 192.168.33.1 33.1 Så när vi har skrivit in de där siffrorna så kan vi ta och trycka Ctrl-O för att spara filen och ctrl x för att hoppa ur filen. Nu har vi lagt till vår Vår nätverksadress så vi kan ta och installera bara för att se så att saker och ting fungerar. apt install open ssh-server för att installera en ssh-server i den här maskinen. Trycker på enter. Jag hade redan SSH-servern installerad på den här datorn, så i mitt fall så installerades den inte igen så att säga. Men nu är allt som vi behöver uppe och snurrar, så jag tycker att det är dags att stänga av den här maskinen för vi ska göra lite andra saker. För att stänga av maskinen så skriver vi, vi “Shutdown-H Now” Alltså shutdown-H now och trycker på enter. Sådär, nu går maskinen ner och det vi skulle kunna göra nu är att starta den här maskinen igen. Men nu vill jag starta den headless som det heter. Pilen som vi har bredvid startknappen här. Om vi trycker på den pilen så står det headless start. Enda skillnaden mellan en vanlig start och en headless start är att om vi kör en headless start så får vi aldrig upp det här stora fönstret där maskinen lever i. Jag får upp en liten förhandsgranskning av vad som händer i maskinen och jag kan se att den är igång på grund av att vi har den här gröna pilen och det, det står running där. Så i förhandsvisningen så kan jag nu se att den här maskinen är igång och nu är den färdig, det ser jag, i förhandsgranskningen där. Jag behöver inte längre det här eh, virtualbox-fönstret så jag trycker på minimera-knappen för att stänga ner det där fönstret. Min virtuella maskin är igång, bara det att jag inte kan se den. Nu vill jag ssh inte in till den här maskinen för att testa så att det verkligen fungerade. Jag startar Putty. Och i Putty skriver jag in 192.168.33.33 som är den IP-adress som vi har gett till vår maskin. Jag trycker på Open. Jag får upp en varningsruta. Jättebra. Jag väljer att logga in som användaren som jag har på den lokala eller förlåt, den virtuella maskinen. Och jag får upp texten här. Jag ser nu att jag är inloggad i den här maskinen. Ska se om vi kan möjligen få lite större text i den här. Så att det blir lite, lite lättare att läsa. Vi kör storlek 14 på den där. Så det blir det lite lättare att läsa det där. Jag är nu inloggad på min virtuella maskin med SSH. Det här hade aldrig gått om inte allting hade fungerat med nätverk och så menar jag. Jag kan nu göra vad jag vill på den här maskinen och det första vi vill göra är att installera lite webbsaker. Så jag skriver apt, install, och Det första vi kan göra är att installera Apache 2 och så vill vi installera POP också. Så till install, Apache 2, POP och Enter. Åtkomst nekas. Ja, det är inte så konstigt. Jag är ju en vanlig användare och en vanlig användare får inte lov att installera saker. Jag måste bli rotanvändare. Det gör jag genom att skriva SU, Switch User. Lösenordet till våran rotanvändare matar vi så Sådär, nu ser jag också att jag är rot på den här maskinen som heter Debianweb. Jag är inte längre en vanlig användare. Nu kan vi skriva apt, install, Apache 2 och PHP. Så börjar vi med att installera det där. Ah, Apache, jag. Apache 2 menar jag såklart. Så nu installerar vi långt och sent om sidor Apache 2. Kan förstora upp det här fönstret kanske en aning. Där så blir det lite lättare att läsa. Den håller på och installerar POP-stöd i vår webbserver och den installerar Apache och nu är det klart. Jag tycker vi tar och installerar en databashanterare också. Så vi skriver apt install MariaDB server. Och trycker på enter efter att ha skrivit apt install MariaDB server. En Enter och vi laddar hem och installerar MariaDB också. Så nu har vi Apache, vi har POP och alldeles strax har vi databashanteraren MySQL. Realiserad av MariaDB. Så vad kan vi tänkas vilja ha mer? Får vänta tills den här installationen är slutförd. Sådär, jag skriver Clear för att rensa skärmen bara för att inte få så mycket bokstäver. Vi har Apache, vi har POP, vi har MariaDB och vi tar väl och installerar POP My Admin också. Apt Install POP My Admin och Enter. Sådär, nu installeras POP My Admin i bakgrunden. Vi väljer att klicka på, en, eller på space för att markera att det är Apache 2 som vi vill konfigurera för. Tab för att komma till OK-knappen OK och Enter för att fortsätta. Alldeles strax så har vi installerat eh, även POPM admin för att kunna hantera vår databas på ett webbigt maner. Ja, jag vill konfigurera med dbconfig Common. MySqL Application Password för phpmyadmin. Jag tycker det är trevligt att ange samma lösenord som vi har som rotanvändare på systemet som för databasen. Så blir det dessutom svårare att glömma av. Rensa skärmen igen. Sådär. Det vi vill göra nu är att köra ett litet skript som heter mysql secure installation. Det säkrar upp en hel del och städar undan saker som kan vara potentiellt farliga. Så vi kör mysql secure installation. Sådär, current password for root. Jag tror inte jag har något lösenord så jag trycker enter. Okej, vill du sätta ett lösenord? Vi trycker enter för ja. Det nya lösenordet. Här tar jag då samma lösenord som jag har för rotanvändaren på systemet. Nästa fråga. Ska vi ta bort anonyma användare? Enter för ja. Ska vi ta bort möjligheten för ROT att logga in från fjärran? Ja, definitivt. Ska vi ta bort testdatabasen? Ja, trycker vi på den. Och ska vi ladda om privilegier? privilegierna för alla tabeller, ja. Det här skriptet tar 10 sekunder att köra och det förändrar väldigt mycket saker. Så nu ska vi ta och köra igång MySQL så vi skriver MySQL och Enter. Vi är nu inne i MySQL och det första jag vill göra är att skapa en användare. Så jag skriver Create, User och så ger den här ett namn. Krille, snabla, localhost. Som ni ser, runt Krille och runt localhost har jag enkelfnuttar här. Det är en bra idé att ha enkelfnuttar runt om där. Det blir mindre felbenäget då. Create user Krille at localhost. Identified by. Och här skriver jag in... Det gör jag inte alls det. Nu skriver jag in. Så. Identified by. Och här skriver jag in lösenordet som jag vill använda. Låt oss säga att mitt lösenord är hemligt till databasen. Alltså användarnamnet är Krille och lösenordet är hemligt. Ordet hemligt är mitt lösenord för dagen. Enter. Så jag har nu skapat mig en användare. Så nästa sak jag vill göra är att säga Flush. Privile...ges som laddar om rättighetstabellen. Det är bra att göra det när jag har skapat med en ny användare. Och jag kan aldrig stava rätt till privilege. Sådär, nu har vi skrivit Flash Privileges på ett rätt sätt också. Sådär, nu har jag gjort en användare men jag vill ju att den här användaren ska ha en databas också så jag säger Create Database och så jag den samma namn som min användare. Create Database Krille. Bra och det jag vill göra nu är att ge Krille rättighet att använda den här databasen. Så jag skriver grant all, jag får göra allt. Grant all on databasen Krille. Punkt alla tabeller som kan tänkas skapas i den här. TO och min användare Krille, snabla localhost Alltså granta alla rättigheter till eh, databasen Krille till användaren Krille at localhost och en semikolon. Usch, inte ett kolon. Oj, nu hoppar jag ut helt här. Grant all on och to... sådär och så skriver vi ett semikolon istället för ett vanligt kolon. Sådär, nu har vi rättigheten att hantera databasen också. Vi hoppar ur den där genom att säga exit. För nu vill jag kunna hantera mina webbfiler också. Jag skriver cd var www. Där ligger alla webbrötter. Eller där ligger webbroten. Vi kan väl ta och se vad som finns i den katalogen. Där finns en katalog som heter HTML. Och vi kan då se i den här HTML-katalogen att där ligger alla filer. I det här fallet bara en fil. Jag vill sätta ägaren till mig själv till den här så jag själv kan fixa med webbfilerna helt enkelt. Jag skriver change mod krille.krille. .krille. Om du heter Nisse som användarnamn så blir det alltså nisse.nisse .nisse. Och det jag vill byta rättighet på är minus R, det vill säga rekursivt alla filer som ligger i katalogen HTML. Alltså change mod ditt användarnamn, ditt användarnamn, minus stora R HTML för att byta rekursivt ogiltig rättighet. Ah, nej, förlåt. förlåt, förlåt. CH-MOD-R. Så ska det vara. CH-MOD-R, krille.krille HTML och Enter. Nu är jag helt ute och cyklar. Förlåt mig. Change owner är det vi ska göra. Så ch minus r krille.krille krille, HTML. Där ja, jag började väl undra om jag var snurrig eller inte. Så där har vi gjort för att nu om vi tittar på, vi rensar skärmen. Och så tittar vi på vad som ligger här i. Där ligger katalogen HTML som nu ägs av Krille. Och tittar vi i katalogen HTML så ser vi att den filen som finns där i ägs numera av användaren Krille. Så på det sättet så kan vi få nätverket att snurra på precis det sättet som vi ville. Så fortsättning följer på det här lilla projektet men jag tar och bryter just nu i alla fall. Vi sätter igång med att eh, stänga ner kopplingen till vår server på det där sättet för nu vill jag göra lite saker. Jag vill inte hålla på och surfa till IP-adressen dittan och dattan. Jag vill istället använda ett IP-namn för det där. För att lösa det hela så tar vi och startar Notepad. När vi... För upp Notepad där så trycker vi på högerknappen på Notepad och säger Run as Administrator eller kör som administratör. Vi ska nämligen greja lite grann. Vi ska lägga till en rad i en fil som en vanlig användare inte får lov att öppna. Så därför kör vi det här som administratör istället. Vi ska öppna filen. Inte ny, vi ska trycka på File och Open. Och Den fil som vi ska öppna ligger i Windows, System, Drivers, Etsy. Kan tas oss till den platsen. Windows-katalogen. Trycker på T för att komma ner till System32. System32. Jag trycker på D för att hoppa ner till Drivers. Där ligger katalogen ETC. Och där ligger filen Host. Jag trycker på den där. Och Open. Så, här har vi filen... Eh... Windows system32 Drivers Etsy Host. I den här filen så kan man lägga till saker och ting som gör det lite smidigare att surfa. Så det vi tar och skriver in här är ip 192.168.33.33 En tab och så ger vi den ett namn exempelvis Debian webb. Istället för att nu Surfa till IP-adressen dittan och dattan eller SSH till IP-adressen dittan och dattan så kan jag helt enkelt skriva namnet Debianweb istället. Det är klart lättare. Vi sparar den här filen och stänger av vår texteditor. Nu ska vi se om vi kan surfa till den här. Vi öppnar en webbläsare. Här har vi alla flikar som vi tidigare hade. Vi tar och stänger lite flikar. Och surfa till http://debianweb och trycker på enter. Glöm inte http:// colon, för annars blir det en Google-sökning. Jajamän, här ser vi klart och tydligt att vi kan surfa till den här maskinen. Apache 2 Debian Default Page är ju den sidan som vi möts av när vi surfar till en nyinstallerad Debian-maskin. Jag tänkte vi skulle ta och greja lite till. Så vi tar och startar programmet CyberDuck som vi precis hade installerat här förhoppningsvis. I CyberDuck trycker vi på Open Connection. Jag väljer SFTP. Och servern som jag vill till är Debianweb. Observera att vi inte behöver skriva in några konstiga IP-adresser. Min gube som jag har där har användarnamnet Krille. Och lösenordet som vi satte när vi installerade det hela. Och Connect. Får upp den här rutan där jag säger Always och Allow. Jag tillåter den här att alltid kunna kommunicera. Som vi ser nu så har jag lyckats att connecta till den här och jag befinner mig i katalogen Home Krille. Det är ju inte riktigt där mina webbfiler ligger så vi tar istället och väljer snedstrecken. Skrollar ner till... Så ska sorteringen vara. Scrolla ner till var? I den så hittar vi katalogen www. Och I den hittar vi katalogen HTML. Den filen som ligger där, index.html, vi högerklickar och renamear den till istället test.html. Högerklickar igen och säger new file. Skapar oss en fil som vi kallar för test.pop Create. Och nu så trycker vi på edit-knappen. Jag har redan ändrat det här i min CyberDuck. I vad annat fall så kan man gå under eh, edit och preferences under editor välja den editorn som vi vill använda oss av. Jag har brackets valt i den där rutan så med den där så markerar jag test.php och trycker på edit knappen. Så i den här php filen så vill jag skriva så, där, så det syns. Tag frågetecken php på nästa rad. POP-info, semikolon och slut på POP och ctrl S för att spara den där filen. Så nu har jag en POP-fil som heter test.POP innehållande det där. Så jag tar och stänger min Notepad igen. Här har vi de här filerna. Jättefint. Jag hoppar till webbläsaren och trycker på reload-knappen. Vi ser att vi har två filer nu. En test.html som är den här webbsidan. Om vi backar och trycker på test.pop så ser vi att vi alldeles strålande lyckas och surfa till våran sida med POP i version 7.2. Det är den senaste. Så där, nu har vi lyckats att installera webbserver och få nätverkskopplingen riktig också. Men om jag inte minns helt fel så hade vi även en POP med admin igång. Den hittar vi på adressen debianwebs POP MY ADMIN. Jag skriver in den adressen och trycker Enter. Vi möts av det här. Allt det här funkar på grund av POP, så jag skriver in mitt användarnamn som var Krille. Och jag skriver in lösenordet som jag gjorde som var ordet hemligt och trycker på körknappen. Nej, jag vill inte spara alla de här uppgifterna och jag ser att jag är inne i POP MY ADMIN och jag har en databas som heter Krille. Och vill jag så kan jag då skapa tabeller i den här databasen med namnet Krille. Om du skapade ett annat namn eller har använt ett annat namn än Krille genom hela den här shotaballongen så borde det vara det som du ser här också. Men nu har vi kommit riktigt långt. Vi har eh, fått i ordning på vår maskin och vi har nätverksadresser och eh, saker och ting ser ut att snurra alldeles strålande. Tycker jag. Så det var ungefär så pass mycket som jag tycker att vi kan gå igenom nu. Tack för mig.